Då ska vi ägna oss lite grann åt det här Livsmedelsverkets rekommendation då, att man inte ska käka så mycket socker om man är, går i skolan. Ja. Kanske inte alls faktiskt. Nej. Man kan ju undra kanske lite vad godissugna elever tycker om de här förändringarna. Vi har skickat ut Marcus Noterius till en skolbespisning, eller hur Marcus? Var är du någonstans? Ja, men det stämmer. God morgon, god morgon. Jag befinner mig faktiskt på Varintinskolan i Östersund. Min gamla gymnasieskola faktiskt här i Östersund. Och här har man ju då ett fik som ligger här centralt på skolan. Och här har vi Marielle som står och förbereder dagen. Vi börjar med att fråga här de här nya rekommendationerna från Livsmedelsverket om i det här fallet kafeterierna. Mindre socker, mindre läsk, mindre godis. Vad tycker du om det? Jag tycker att det är ett klokt val. Och vi försöker ju själva också tänka på det så gott vi kan, helt enkelt. Vi försöker att substituera, lägga in flera alternativ. Och det är för mycket socker som cirkulerar. Det tycker du? Ja, definitivt. Men du säger för mycket socker, men tittar man runt här i kafeterian så är det ganska mycket socker. Det är väldigt sant, det är det. Men det är olika preferenser på olika människor också. Man har olika typer av gäster. Och vissa vill ha en kopp kaffe och en chokladboll och vissa vill ha en frukt och en vatten. Ja, vad tycker du personligen om det? Att det finns alternativ. Jag la ut en grej på sociala medier igår om det här. Och det är lite olika. Vissa tycker att, men vad fasen, det är klart man ska kunna få äta en chokladboll. Och vissa tycker att, oj, säljer man socker och sånt i kaféer på skolorna? Jag tycker att i den här åldern där vi är på gymnasiet så är det individuellt också. Att man får välja helt enkelt, men vi vill ha alternativ. Så att man kan få också den där lite nyttigare sötsaken också. Du, vi ska prata om vad ni säljer här. Vi har lite förberett topp tre här helt enkelt kring försäljningen. Om vi börjar med plats nummer tre, vad är det för något? Plats nummer tre har vi här borta och det är ju... Ja, plats nummer tre, då har vi... Det är läsken. Det är läsken. Ja. Och det är socker. Socker, socker, socker. Definitivt. Har du någon liksom, varför säljer den bra läsk? Också kan vara en social grej skulle jag kunna tro. Att man bara vill sitta och ha en cola när man pratar. Eller, ja. Istället för ett glas vatten? Ja, istället för ett glas vatten. Alla kanske inte dricker kaffe när de är 16 heller. Okej, plats nummer två. Plats nummer två. Har vi baguetter? Baguetter, ja. Smörgåsar generellt. Frallor, baguetter, tekakor. Speciella pålägg där? Allt ifrån kycklingcurry till hummus. Har vi. Och du... Plats nummer ett. Vad har vi på guldplatsen för någonting? Nu är vi nyfikna. Plats nummer ett så har vi kaffe. Precis som Ingrid tar här och tar för sig sitt morgonkaffe. Ja, inte helt oväntat kanske. Nej, det är ju inte det. Så det här är våran standard att man säljer en fralla om kaffe på morgonen. Men även ungdomar tycker om kaffe så att säga. Ja, definitivt. Det är väldigt många. Vi har till och med kaffekort så de kan hålla på och stämpla. Toppen Marielle, tack så mycket. Kaffe alltså, bästsäljande. Och du säger också att ni försöker att ta in mer grönt och sådär i kafeterian. Men det är klart, man ser på topp tre här nu så är det ju en hel del socker helt enkelt. Vi går tillbaka till Jenny och Stefan.